Två dagars skäggstubb, t-shirt och avklippta jeans. Han slog sig ner vid vår plats, presenterade sig så som Mats. Sen slog han an en ton, nej, sträng, och började sjunga mitt i, nej, en ton mitt i vår konversation. Den tjej jag skulle ha i säng sjöng genast med i hans refräng. Och hela kontrollrummet då? Nej. Så dåligt. Usch, vad är det dåligt? Det är ett musikaliskt... Nej. Vintet. Vadå? Namnar vi på YouTube.